är beredd. 75 meter. Ett, jag har två. Ingen. Ja, men du, jag behövde inte skjuta. Shit, den spånar tillbaka här. Det blev ingen bra träff. Jo, det blev en bra träff. Den är stendöd. Men det ska vara kul med kronan. Nej, kom så pass. Åh, vad fin den är. Den hade inte jättestora horn ändå. Nej, inte så överdrivet stora. Ja, men det var lite, men det var lite dubbla sådär. Ställ dig bakom den. Det är som så här, Andreas, att varje gång jag tar sikte på ett djur, då siktar jag alltid på lungorna. Men på något jävla vänster så sätter sig mina skott i röven på vartenda jävla djur. Nej, det är skit. Det är skit bakom siktet. Va? Det är skit bakom siktet. Vad menar du med det? Ja, men det är, alltså, det är inte vapnet det är fel på. Då får du ju sikta längre fram. Det säger sig själv, om du siktar mitt på lungorna och träffar röven, då får du ju sikta på huvudet för att träffa lungorna. Ja, kanske det. Du vet att kulan kommer ju inte fram det första den gör när du trycker av A4. Det tar ju en sekund eller två för kulan att komma fram, och då får du skjuta framför det målet du vill träffa. Ja, ja. Han har ingen aning, men han är ju tappad i ett trägolv. Det är ju bara så. Och var inte du då? Ja, jag skulle precis säga det. Varför är inte han då? Ja, men hörni, vet ni vad man ska säga till en person som typ kastar ur sig den här kommentaren till en typ som säger bara, är du tappad? Då ska man säga som bara, ja, det är jag. Och vet du vad morsan sa när hon plockade upp mig? Nej, en gång till. Då blir de helt jävla mållösa. Då vet de inte vad de ska säga. Då blir de sura och så går de. Jag fick just en förfrågan. Jag får väl acceptera då och se om det är. Jag vet inte ens om det här är. Nej, jag fick en Snapchat-förfrågan. Okej. Okay. Av en som heter hon den där opopulära. Vem fan är det? Jag har ingen aning. Jag vet inte heller. Jag är väldigt förtjust i bröst. Men alltså, vem fan är det här? Skicka en dickpick. Nej. Jaha. Nej, hon skrev bara så här. Ville bara säga att du är en skam för vår orangea stad. Kan du inte göra alla Kristianstadsbor en tjänst och avgå? Ingen gläds av din närvaro. Du är en glädjedödare, så det bara skriker om det. Logga ut från alla sociala medier för alla. Tröttna så jävla fort på ditt beteende. Du är gräslig, elak och dum så in i helvete. Förstår du bra? Hej då, ha ett pissigt liv, din tragiska jävel. Vad fan sa du? Frågan var hon har för ursäkt. Vad fan ska du vara vid mig för? Dra härifrån. Nej. Jädra jävel. Nej, nu är vi snälla mot varandra här. Ja, men... Skjuta dem, Anton. Wow, jävlar! Åh, helvete. Nej. Jag blev knockad av en dovhjort. Du skrämmer mig. Det var det värsta, va? Att jag blev nersprungen av en dovhjort. Du är... Åh, den börjar trampa iväg. Fan, vad gör de där? Och de andra... Det var styrt, säger jag. Jag hann inte se riktigt att de gick, men de gick väl här, va? En hel drös.
Nu släpper du för mig. Där är de. Gud vad fort jag springer igen. En hel drös. Det var lite roligt. Lika gardin, helikopter, mannen och en helikopter. Fan vad snyggt det hade varit om. Va? Du sprö... Hallå? Va? Kom tillbaks. Gå in. Är dörren öppen för dig? Ja. Kom ut. Hur ser det ut när jag går ut då? Du springer igenom dörren. Vad fan gör du, Eva? En gris här! Fan, jag hänger upp och ner i ett träd! Men seriöst! Ser i syd. Vad fan ska jag ha den jävla... Alltså, vad fan ska jag ha den jävla token på min väldlista för i helvete heller? Va? Vad fan säger du? Det är ändå ingen du känner, men det är... Alltså det är en snubbe som är en polare till Gabbe, och bokstavligt talat den här snubben, alltså man vet inte, alltså jag vet inte om man ska äta mikrofonen eller om man ska ta den långt ner i halsen. Han kanske gillar att ha saker långt ner i halsen, inte, vad vet jag. Då har ju den... Nej, jag ska inte säga någonting. Jag fan inte lyckas ta kort min jävla... Skjut drummel, skjut. Så du gör en deal med honom. 13.37 fick jag i cash. A light. Det är inga baggar. Ser du någon baggar? Stånd. Vad fan tog de vägen? Vad fan har du en kula i handen för? De är långt borta, de här nu. Hur fan skjuter du, eller? Är det därför det går så dåligt? Du ser ju invalido ut. Vem är det som tar?
Jävlar, Eva, här är de allihopa. Nej, men de är hos mig. Sate. Alltså, hylse, den här... Vad fan heter det här? Hylserna. Hylsetrammarna är ute i pistolen och bara snurrar runt. Och så bara snurrar runt.